Hallå allihopa, nu tänkte jag släppa en video. Jag släpper en DVD, jag har lagt ner. Jag släpper en DVD istället, du skiter där. Nej. Jag är, klockan är 3:00, jag är så trött så att jag känner mig, jag vet inte vart jag är någonstans. Det känns väldigt flamsigt bara. Kör på Cracked med FAMAS, Ghost, Sleight of Hand Pro och den enda Pro. Nej, jag har två Pro, Harden och Sleight of Hand. Men jag kör med Sleight of Hand Pro den här gången. Och Hacker. Försöker låsa upp dem till Pro-versionen allihopa. Jag tycker... Ja, nej, men det är väl ganska coolt att de har gjort det... Att man måste göra lite speciella saker för att låsa upp dem. Men samtidigt liksom sitter man och spelar i ett lag och så börjar ens teammate plötsligt bara peppra på en helikopter för att låsa upp Harden Pro med sitt vapen så att liksom blåser hela matchen där. Det är... Känns lite så här att det blir lite Lacho Laiban över det hela och inte så seriöst, men jag vet inte. Det är en sån små grej som man ska inte... Det är inte jag retar mig på. Så mina intryck av det här spelet då. Första dagen var väldigt frustrerande att spela. För det första så var jag väldigt ovan vid Call of Duty, känns det som. Det är... Antagligen så var det så att jag mötte massa spelare som var bättre än mig och då känner man sig extra pressad och då är det extra svårt allting. Jag spelade mer eller mindre hela dagen där på tisdagen och tills jag grät av trötthet. Nej, men jag kom in i det mer och mer. Jag får säga vid det här laget nu dag 3 och sånt här. Det är... Jag tycker det är ett väldigt bra spel och jag tycker det är roligt att det är så utmanande också. Det är inte det här att man typ sitter och lipar för så dog jag 10 gånger när jag vann den matchen. Utan nu är jag bara glad om jag vinner. Och jag går plus. Just den här matchen går det väldigt bra för mig. Resultatmässigt. Nu när jag tittar på det här så borde jag inte springa runt så mycket som jag gör faktiskt. Jag har lärt mig den läxan. Ja, hoppas jag har lärt mig och att det visas i andra videos. Jag ser att vissa kan springa runt och skjuta. Och grattis säger jag till de personerna, jag lyckas inte alls. Det kanske hade funkat med Lightweight Pro, gör inte det nu. Lightweight Pro, vad fan är det de gör? Ja. Skriv gärna i kommentarerna vad Lightweight Pro gör om ni vet vad det är. Men innan fotstegen har lagts in så kan inte jag springa runt. För jag har helt och hållet gått och blivit beroende av att höra folks fotsteg. Och jag fick höra runt hypen här och inför det här spelet att även om man har ninja så ska man fortfarande kunna bli hörd om... man kommer ju ifrån sig lite ljud i alla fall så man kommer inte vara så här... helt tyst då. Och det tyckte jag faktiskt var en bra idé. För jag gillar inte det här att man är helt tyst och springer runt och kringar folk. Jag använder det och det är inte, jag vill inte kalla det hyckleri. Men jag menar, jag hade inte något emot att folk använder det heller mot mig. Men hade varit roligare om man hade hört lite i alla fall, tycker jag. Som det är nu tycker jag inte det är bra alls. Jag tycker inte det är bra att alla är jättetysta så att folk kan springa runt och kniva en i örat och så märker man ingenting. Och när så kollar man på killcammen och så står den snubbar och missar den 4 gånger innan han träffar till slut och så undrar man vad fan är detta? Varför hör jag inte några svungljud nära örat eller någonting? Men det ska säkert fixas. Ja, i nästa update vad jag har hört. Så... grafiken har jag fått till. Det är jävligt snyggt och banorna är grymma, tycker jag. Ljudet, förutom de här glitcharna, är väldigt bra också. Musiken är till och med bra, tycker jag. Jag tycker det är lite groovy. De har någon sån här, nu är det spännande musik. Och i Modern Warfare 2 så höll man ju på att kasta ut tvn genom fönstret när musiken går på för att den måste göra dålig och irriterande. Men här var det, där började man nästan gunga med lite och så bara, nu är det lite spännande, fan vad gött. Och jag lyckas där, jag tycker det är, och nu när jag bara sitter och kollar där, in i det här rummet, detaljrikedomen och lampan där och du vet alla sprickor och väggar. Det var fantastiskt snyggt och animationerna, grymma, helt och hållet grymma. Jag tycker det är ett väldigt snyggt spel att kolla på detta.
förhoppningsvis så fixar de här med småbuggarna snart och då kommer det vara det bästa spelet jag spelat på någonsin, tror jag. Så, jag ser fram emot att spela ännu mer. Jag har inte snackat så mycket om gameplayet här för att det är inte så mycket att snacka om. Jag springer runt och har tur att det blir så bra. Och nu får jag en Huey, eller en Chopper Gunner. Tyckte den var lite tråkig att köra, men det är väl för att jag är så dålig. Men jag har nu i det här laget låst upp Gunship. Jag vill gärna testa den, men nu gäller bara på 11 frags. Det har inte fått än. Och när jag får det så kommer jag säkert lägga upp det här. Jag är supertrött. Jag tänkte gå och lägga mig. Jag tänkte renera och lägga upp det här på YouTube först bara. Men jag tänkte önska er lycka till i spelandet. Och ni ska veta att jag är också väldigt, väldigt, väldigt frustrerad. Och det går inte bra alls för mig när jag spelar. Så ni får ha det så gött. Så säger jag hej då. Accomplished. Well done.